Ja. Härligt, då är det fredag igen. Ja, det är det. Hej. Kul att ni är tillbaka. Idag ska vi prata om digitalisering och att vissa företag som lägger ut sin verksamhet på nätet, det kan vara tjänster, man kan sälja någonting. Man går inte hela vägen utan man skaffar sig närvaro, men när själva mötet med kunden sen ska ta vid så tvingar man kunden att kanske plocka upp telefonen och ringa istället. Eller ännu värre, att tvinga dem att skicka e-post. Ja, just det. Det är ganska kul egentligen om man skulle dra någon liknelse till den fysiska världen. Och tänka sig ett scenario där jag som kund går in i en butik och är intresserad av att köpa någonting. Eller jag har ett supportärende och så frågar jag personalen som jobbar där om de kan hjälpa till och de säger ja visst. Och så räcker de över papper och penna och ber mig skriva ner min fråga. Och så får jag svar inom 24 timmar. Lite knasigt. Alltså det hade varit en fullständigt absurd situation och jag tror inte någon kund skulle acceptera den. Men så fort vi går digitalt så tror vi att det är okej. Det är otroligt märkligt. Och vi har ju också andra fördelar, men om man nu tvingar folk att ringa upp en kundtjänst så det är som ett blankt papper där, att den som svarar vet inte vem man pratar med eller var någonstans det har gått fel. Men däremot om man tar tillvara på det här på webben så kan man ju genom proaktivitet, som vi kommer att prata mer om, profilera besökaren. Vad har hänt tidigare? Vad är det som gjorde anledning till att man då kontaktar? Är det redan en kund till exempel? Man får ju så mycket mer data tillgängligt. Så kan det här då gå till rätt serviceagent eller medarbetare som kan lösa ärendet mycket, mycket snabbare. Ja. Och de flesta kunderna som är digitala, de vill ju sannolikt också stanna digitalt och inte tvingas bort ifrån den kanalen. Det finns en bok som heter The Effortless Experience. Den rekommenderar vi. Som är väldigt bra. Och den har bland annat där presenterar man en undersökning som har gjorts som visade att nästan 60% av alla kunder som ringde in till ett företag eller organisation hade varit på webben eller i en digital kanal innan samtalet. Och nästan 40% är kvar online under samtalets gång. Så det visar ju hur stort egentligen behovet är. Ja, och det får man ta tillvara på det. Absolut, istället för att kanske säga att våra kunder vill ringa oss. Ja, och det är kanske inte så konstigt att man säger så, för man har inget annat alternativ. Nej. Du hade också några bra exempel på några större kunder som har jobbat med, som har tjänat väldigt mycket på att just sätta igång med proaktivitet. Just det. Ja, det som du beskrev lite grann innan där, att man kan se vad kunden gör för någonting. Man kan se var de är någonstans. Man kan förutspå var de kommer ta vägen. Och man kan givetvis också identifiera om det är så att de stöter på problem och så vidare. Så att, det som vi brukar göra är att vi brukar definiera vad vi kallar ett antal triggers. Triggers. Det betyder egentligen att beroende på vad kunden gör, vad kunden tar vägen, så kan vi välja att proaktivt erbjuda kunden hjälp. Och i de här fallen så har vi koncentrerat det bara till checkout-processen. Det vill säga kunden lägger någonting i varukorgen och kunden går till checkouten. Och det vet ju alla företag som jobbar med den typen av försäljning, att man har ett ganska stort dropout även i checkout-processen. Men det är bara så att ni som företaget istället tar kontakt med besökarna. Besökaren börjar få problem istället för att jag som besökare ska behöva kontakta. Ja, i värsta fall måste du lämna checkout-processen och leta reda på ett telefonnummer. Eller så är konkurrenten ett klick bort. Här har du då möjligheten att faktiskt få hjälp i ditt checkout-flöde om det skulle behövas. Och ibland kan det också vara så här att även om man då givetvis jobbar med sin webbsida, sin checkout-process, sina villkor, betallösningar och så vidare för att det ska vara så enkelt som möjligt, så kan det ju ibland vara så att man bara behöver den lilla extra knuffen. Man är lite tveksam. Det finns någon liten fråga man funderar över. Och här har man då möjligheten att hjälpa kunden här på ett oerhört effektivt sätt. Så att det vi gjorde då var att vi satte ett antal sådana här triggers. Vi sa att när det här inträffar då kommer vi erbjuda kunden hjälp. Och i första hand då via chatt. Och det ena bolaget då, de ökade sin försäljning med 1,5 miljon pund under 4 månader när den här piloten pågick. Okay. Genom att vara närvarande i den processen. Och ett annat av de stora globala retailföretagen som vi också jobbade med, där hade vi ett antal triggers också i checkout-processen. Och där vi tittade på de kunderna som slår i de här triggerserna men som inte får någon hjälp. Vad är deras konverteringsgrad?
kontra de då som slår i en trigger som faktiskt får hjälp. Fick ni fram siffror på det då? Ja, och det var faktiskt ett otroligt fantastiskt resultat där. De kunderna som slog i triggers och inte fick hjälp, de hade 3% konverteringsgrad. Det här är inte konverteringsgraden på hela webbsidan, utan det är i checkout-processen, viktigt att säga då. Ja. Så 3% på de som slog i triggers inte fick hjälp, 25% på de som slog i en triggers och fick hjälp. Okay. Så det är ett fantastiskt business case. Och det är fascinerande att så många företag fortfarande än idag inte har upptäckt hur man kan nyttja digitaliseringen faktiskt fullt ut genom att vara närvarande och stötta kunden. Ungefär som man skulle kunna göra i en vanlig butik eller också i ett serviceärende. När kunden faktiskt försöker hjälpa sig själv att ändå vara där och stötta kanske den sista biten eller den sista tveksamheten. Ja, jag tror det finns ett stort intresse där ute att kanske titta lite närmare på just något sådant här exempel som checkout-processen som är så tydligt. Exakt vilka triggers och sånt som man kunde dra fördelar. Så det kan vi prata lite mer om i kanske ett kommande avsnitt. Absolut, det gör vi gärna. Och sen en sak som vi inte ska glömma är ju att det mötet kan ju givetvis vara att du har en chattkonversation med kunden. Men det kan ju faktiskt vara video med, beroende på vad du säljer för tjänster och produkter. Där det kanske är lite mer komplexa saker. Och du kan också nyttja funktioner som code browsing. Så du kan ju visa kunden ett produktutbud som kanske inte känner till. Du kan ju merförsälja på ett mycket enklare sätt. Svårt på telefon. Ja, du kan ju bara beskriva hur saker ser ut med kunden. Om 60% faktiskt är, eller om 40% är på webben när du pratar med dem, så kan du utnyttja det. Det låter intressant, ja. Vi tittar lite närmare på det nästa gång kanske. Härligt. Ja, ni får ha en trevlig helg. Ha en bra fredag och en helg. Tack för att du lyssnade. Hej.